Hej och välkommen till Filmfolkets podcast. Vi som pratar idag är Göran, Johannes, Daniel och Björn. Dagens film är Plan 9 from Outer Space. Filmen i korthet handlar om flygande tefat som försöker ta kontakt med människorna på jorden. För att ge dem en varning att om de fortsätter deras utveckling med bomber så kommer de att förgöra hela universum. De lyssnar inte på varningarna och då börjar de att med plan 9 att få de döda till liv. En perfekt plan. Så tankar om filmen. Ja, idén verkar ju cool, men utförandet är förskräckligt. Det är väldigt amatör. Det är ju teaterfolkets första film. På många sätt. Som exempel. De blandar ihop klipp från arméklipp och liknande, så ser det ju väldigt fint ut och väldigt bra ut. Och så klipper de direkt till en person som står i ett rum i armévarsel. Och sen så klipper de tillbaka till vanliga människor som gör saker. Och så tillbaka till krigsmaterial då. Så det blir en väldigt... Och så in till ett rymdskepp där de har pyjamas på sig typ. Alltså, ja. De här aliens. Deras armékläder är typ pyjamas. Inte långt ifrån. Det är väldigt... Sidenpyjamas typ. Ja. ja, det där hade ju lite att göra med att just den här armésituationen, att det är sån här typisk stock footage från typ 40-talet. Mm. Och de använde ju det helt enkelt för att det var gratis. Just det. Så de klippte liksom in det. Det är ju en film som är liksom medvetet gjort på ett väldigt billigt sätt. Och det är ju liksom regissören Ed Woods signum att lägga ner väldigt lite resurser och på rent konstnärligt plan göra en dålig film. Bland annat så är det ju så att skådespeleriet, om vi går in på den kategorin, är ju att de har en medvetet anlitat C-skådisar så att säga, och att de får bara en tagning. Mm. Ja, det förklarar ju faktiskt en del, måste jag säga. Definitivt. De har ju fått in en hel del ikoniska karaktärer som bland annat Dracula, eller som de kallar han, Old Man, och Vampira. Ja, det är en lite rolig grej där, för att det är Bela Lugosi's sista roll. Han dog under inspelningen och var ju anlitad av Ed Wood av den anledningen att han var ett känt namn, men han var ju liksom ganska förlegad vid den tiden, om man säger så. Han hade ju en massa missbrukproblem och allt det här, så att han tog ju vilka roller han kunde. Och situationen där är ju att eftersom han dog under inspelningen så har han bytts ut i vissa scener av en man som tydligen är regissörens frus kiropraktor. Intressant. Okej. Ja. Och i och med att de inte han ser inte ut som Bela Lugosi, så han täcker ju över ansiktet med sin slängkappa i sån här typisk vampyrstil. Ja, det är därför han gör det. För jag tyckte det var så jävligt konstigt att det var så inkonsistent liksom. Ibland rörde han sig liksom fort, ibland bara gick han så jättestelt med den där kappan för ansiktet. Jo. Det var väldigt irriterande. Jo. Det kändes som en helt annan film helt plötsligt. Liksom, vad är det som händer? Är det en Dracula-film eller är det en film om zombiesar eller om utomjordingar? Jag har ingen aning vad som händer. Ja, de här icke-döda ser ju väldigt ut som vampyrer. Fast de förklaras lite mer som zombies, även om det var lite för sin tid. Så ja, jag såg det som vampyrer.
Sen har vi ju narratorn som för storyn framåt lite grann. Som är rätt intressant. Ja, men precis. Han är mest i början. Och så dyker han upp någon gång. Men den är också inkonsistent tycker jag. Berättarrösten. Ja. Vi tar det lite för givet numera. För det känns lite som, ja men lite slock. Ja, men, tänk vad som kunde hända. Lite åt det hållet. Ja men, tänk om. Ja men, finns de ute? Vad kan vi förvänta oss i framtiden? Lite åt det hållet fick jag av den känslan. Ja, hans roll är ju liksom att lyfta fram filmen som ett scenario. Men också att nästan peka ut det som en varning. Ungefär som att det här är faktiskt på riktigt. Men vi har presenterat det som en film. För att du ska förstå liksom. Ja. En liten kul detalj som jag märkte, det är ju typ den här klassiska delen när alla ska gå ut genom den här lilla byggnaden. Hur de fick plats där inne. Ja. Krypten tänkte jag. Ja. Mm. Men en krypt kan ju vara väldigt stor. Men de brukar oftast ha mindre ingångar liksom. Ja, jag tänkte, designmässigt. För de är ju under marken så. Ja, det blir ju lite när vi snackar specialeffekter att just den här kyrkogården, alla gravstenar och kryptan och alltihopa, det ser ut som att det är gjort av kartong som liksom har ställts upp mellan bytter med grenar liksom, så att det ska se ut som att det är utomhus. Det är liksom väldigt billigt. Med svarta bakgrund, typ något svart tyg i bakgrunden. Och så en rökmaskin där för stämningen. Ja. Jo, man kunde det var ganska lite snyggt faktiskt med rökmaskinen. Det blev ganska cool dimma så här, mot bakgrunden. Men i helhet så effekterna är ju inte bra. Man märker att de har ju sparat in. De har ju sparat in och man kan ju verkligen märka om de ens har spenderat. Ja, men det fungerade för scenens skull, men det märktes av. Jag tänkte ju att det var ju många gånger som att de återanvände ju många scener. Ja, det känns som att det är väldigt vanligt i de här äldre filmerna att de återanvänder scener. Tillbaka till specialeffekterna kan vi ju ta som exempel när de var uppe i flygplanet, så kunde man ju märka av, ja men de satt i ett litet rum nästan omboxade av cardboard och att de höll i vad de skulle kalla instrumenten, så var det ju inte rattar utan det var ju mer som någon typ av plank som de höll i. Ja, det såg ju också ut som att det var kartong. Jo. De har bara klippt ut en halvmåne typ i kartong. Och sen var det såg väldigt fel ut i alla fall. Det såg inte ut som en cockpit. Nej. Och sen när de kollade ut genom fönstret. Ja, men var kollade de någonstans egentligen? Det fanns inget fönster man kunde se. Det fanns ju ingen ram någonstans, utan det var ju som de kollade ut i publiken. Ja. Och hur de kunde missta liksom formen av att det ska vara en cigarr. Det var liksom en cirkel, liksom en tefat. Ja, piloten påpekade att det här ufot såg ut som en cigarr. Och det tyckte vi var väldigt komiskt. Ja, det är lite typiskt det här med liksom UFO-rapportering. Att de tycker att det ser ut som cigarrer. Men det är ju liksom profilen på fordonet så att säga. Men sen att de ser dem ju aldrig i det sammanhanget. Så att de kallar det för en cigarr är ju väldigt konstigt. Mm. Och så har vi ju moderskeppet som ser ut som liksom en space nipple. Så det var lite komiskt tycker jag. Väldigt intressant figur på det skeppet, ja. Alltså designen på saker och ting och vad heter det för någonting? Kostymdesignerna var unika. Tragiska. Ja, unika. Ja. Vi säger unika, det är bra. För att vara lite snäll.
Jag tänkte det var ju ändå liksom coola markeringar på dräkterna. Att han som var chef där hade som typ en yxa på. Ja, det var lite så här medeltidsaktigt nästan. Det kändes nästan som att de hade återanvänt rekvisitan från en sån här medeltidsfilm. Ja, nu när du säger det, de har förmodligen gjort det också. Ja, återanvänt vissa saker och skapat från tidigare verk. Mycket möjligt. Jag tänkte på det därför att det är liksom en grej med Ed Wood att han har lånat rekvisita så här från andra projekt. Och så det är inte alls konstigt om så är fallet. Det är som att man bara gått in och frågat bara, har ni några gamla kostymer som ni inte använder så vi kan få använda? Så bara, ja, här har ni en låda med grejer, ta vad ni vill därifrån. Så bara plockat ut saker och satt ihop det. Elektroniken påminner väldigt mycket om någonting som de kunde använt i typ Frankenstein. Elektroniken de använde på rymdskeppet var väldigt, mänsklig i form fast, gammeldags elektronik. Jag håller med dig faktiskt. Det känns som några Frankenstein laboratoriumaktigt det där. Jag måste säga, jag gillar slagsmål i sina gamla filmer för det är så stelt och det ser så komiskt ut när de slåss och ska brottas. Ja. Det är väldigt komiskt. Jag vet att det ska vara så här intensivt men det är inte det för 5 öre. När slagen inte connectar alls och de faller 3 gånger bakåt. Ja. De ska överdramatisera allting. Oh jo. Som den här gamla gubben, han bara står och räckt ut händerna. Fånigt. Ja just det, man får ju inte glömma detektivens som inte vet hur man hanterar liksom, vapen. Jag skulle komma till det. Ingen vapendisciplin alls utan någon kunde vifta på sig själv. Ja. Siktar den mot det ansiktet, typ peta näsan med den nästan. Ja, och så viftande mellan folk som pratar med. Ja men här uppe i huvudet på dig och så uppe i huvudet på dig och så uppe i huvudet på mig och sen tillbaka till dig. Ja men ingen vapendisciplin med revolver. Det är så fruktansvärt att kolla på. Ja, det var lite Simpsons-känsla, lite Chief Wiggum över det hela. Ja, mycket väl. Men som jag förstår det så var det någonting han gjorde med flit. Det känns som det. Och det var liksom en tanke att för att liksom tvinga omtagningar, men Ed Wood vägrade ju att göra omtagningar så att då fick det vara kvar. Okej. Ja, mest från minnets skull, men det var halvroligt att se dem använda knallpulverspistoler på scen. Som, när de köpt mot de odöda och ingenting hände. Ja, lite komiskt. Ja, det var ju inte ens någon reaktion alls från skådespelarna. Alltså, inte liksom, de skakade inte till liksom. Det hände ingenting. Det känns väldigt konstigt. Jo, absolut. Stelt på något sätt. De ska vara ganska stel, men de skulle i varje fall kunna rycka till lite grann. Ja, för det är ju liksom ändå kraftigt att bli skjuten av ett skjutvapen. Så även om du inte liksom blir skadad av det så kommer du ändå liksom reagera på det. Du kommer ändå skaka till om något slag. Ja, men visst. Så det känns bara så konstigt. Det är ungefär som att man tror att det är något fel på filmen. Och filmen laggar precis varje gång de skjuter. Åt det hållet, ja. Det är inte, emotionellt skulle de ju inte reagera för de var redan död, men fysiskt så borde de i varje fall skaka till lite grann. Ja, men precis. Nu ska vi se. Vi har ju gått in på en hel del av skådespelarnas insatser. Är det något mer vi kan säga om dem? Ja. Förutom att det är underbart liksom skådespeleri. Det är underbart överdramatiskt. Jag tänkte, jag gillar ju liksom Clay som typ säger I'm a big man now, eller big boy eller vad han nu säger. När han pratar med de här andra poliserna innan han ska gå iväg och kolla någonting på gravgården. Ja, just det.
Ja, så rent skådespelarmässigt så gör han ju relativt bra. För han kör ju liksom 2 roller, en som polis och en som då han är liksom återupplivad. Och han har ju det här filmmonster-stilen då han ska liksom stappla på som Frankensteins monster. Alltså hans smink var ju lite bättre än de andras måste jag säga, tycker jag. Fast det kan ju bara vara att han passade i sminket också. Ja, och så den här Vampira, hon gjorde typ ingenting nästan. Det var senare där hon bara liksom syndes bakom en gren och det var allt som hände och det var flera gånger, men det var som ingen fortsättning på hennes karaktär tycker jag. Men de visade som att hon skulle vara liksom ha en större roll. Enda hon egentligen gjorde var väl att hon tog koll på de 2 de som grävde graven. Ja men precis. Men hon visades ju flera gånger. Men det var bara att hon bara gick bakom en gren och sen gick hon dit och så syndes hon där och sen klippte de ju alltid till något annat. Så det blev ju ingenting av det. Det pratades typ inte om det heller förutom att de nämnde någon gång liksom att ja men hon går om krokarna. Anyway. Så, yes. Ja, nej, det där var känns bara som de försökte fylla ut filmen eller någonting. Eller att de visste inte heller vart de ville gå någonstans. Mycket väl. Men med tanke på att han ville bara ha liksom en tagning. Och sen tog de bara med allt de fick på film. Och klippte bort där den inte fungerade. Ja men precis. Vad kan vi säga om bildkonsten? Vilken bildkonst. Ja! Nej men alltså det är ju... För att vara liksom att skära ner på allt som har med budget att göra. Så visst det funkar ju. Men jag tycker bara hela liksom upplägget det är som inconsistent. Alltså det finns som det är för hackigt. Och det är som de kommer ingen vart. De försöker bygga upp till saker men de liksom kommer ingenstans. Så bildkonsten försvinner typ. De hoppar till scen och det är ungefär som de ska fylla ut vad som händer i historien. Men de klipper tillbaka till en annan scen och de kommer ingen vart varje scen de går. Ja. Det klipps tillbaka till scen 1, sen till scen 2, sen scen 3 blir scen 1 igen. Och det pratar lite om samma sak, händer ganska lite nytt. Till exempel när de jagas där borta vid kyrkogården. Ja, vi såg ju till exempel de odöda kanske 3-4 gånger göra nästan samma sak och inget dramatiskt händer. Om man säger den här scenen med när de först fick se dimman och grejer med rök och sånt. Det var väldigt snyggt uppbyggt. Men sen som sagt då klipper de bara vidare till saker som det känns som att de bara slängt ihop det lite fort och sen man gör en scen och nu går vi till nästa liksom. Och så har vi ju piloten och hans fru när de sitter på deras veranda. Det är också snyggt upplagt. Så där har vi liksom, där bryter det igen. För där ser det som att de har lagt lite mer tid på. Det ser ut ganska verklighetstroget för det är ett riktigt hus där de pratar och beter sig som folk borde göra. Men precis. Och sen, men de spenderar ju mer tid på de här där de har byggt upp med kartonger som vi nämnde innan. Mycket väl. Och liksom, ja men det är jättefina kartonger men det är liksom, nej, det här är inte snyggt. Ja. Det är bara för att komma undan och betala pengar typ. Men som sagt, om det är hans liksom sätt att vad heter det? Hans stil? Ja men typ hans stil. Han vill bara göra film liksom och vi spenderar så lite pengar som möjligt liksom. Och det är liksom hans art style så. Ja. Coolt men det är som inte bra. Nej. Jag tror det finns folk som kan göra det bättre. Mycket väl. Jag tyckte det var intressant att se de här UFO:na som uppenbarligen är leksaker på fiskelina. Liksom gungar runt på himlen. Liksom. Det är liksom väldigt övertydligt att det här är en specialeffekt som de har gjort usel med flit. För de kan ju bevisligen göra bättre. Ja men visst.
Sen när de har när scenerna då UFOt ska brinna, då är det väldigt tydligt då det är ett litet UFO som de har tänt eld på och ska liksom bara hissa upp. Och så senare en som är lite större när de flyger över staden. Då syns det betydligt mera eld och då är det ju en större modell. Men liksom det är väldigt övertydligt när den är väldigt liten och brinner. Intressant att den brinner mycket på utsidan och det bara röker på insidan. Om vi bara ser från det rent perspektivet att varför brinner den på utsidan, borde den inte brinna inifrån och ut. Ja, det märkte jag också. Det är väldigt underligt hur det bara rök på insidan och brinner fruktansvärt mycket på utsidan. Typ hela skeppet är lågor på utsidan men på insidan bara rök liksom. Jajamän. Det ser inte ens farligt ut på insidan. Nej. Det ser ut som att det rök liksom i förgrunden men inte i bakgrunden där de står. Så. Sen just den här scenuppbyggnaden då de ska ta sig in i UFOt liksom på utsidan, då är det som att det är ett kantigt hus liksom, medan UFOt i sig ska ju vara liksom som en skiva nästan. Så liksom det finns inga hörn på själva rymdskeppet. Men ändå så är det som att de står utanför ett hus. Ja, det är som en bunker typ. En liten bunker med sci-fi dörrar. Men precis. Och det är en liksom... stege på sidan av dörren. Ja, det också. Det är en stege på sidan av dörren. Det är ju som att du ska gå in på översidan. Men dörren är ju där. What? Det är som... Det ska vara primitivt och futuristiskt samtidigt. Det är väldigt udda design måste jag säga. Ja, mycket, mycket udda design. Men det kanske är en sån här sak som att det är också någonting de har återanvänt liksom. Och man vägrar liksom engagera sig mer på det liksom. Ja men det funkar liksom. Folk kommer förstå vad vi menar. Klippa klistra, det blir bra. Klippa klistra, det här blir bra. Filmmusiken, det är ju mycket sån här orkestermusik som de använder sig av för att få fram stämningen. Det som händer. Ja, det känns lite som den här typiskt dramatiska 50-talsstilen för en vad som i alla fall på pappret är en skräck science fiction film. Och jag gillar faktiskt filmmusiken. Jag gillar den är väldigt vacker på något sätt. Och det känns ju inte som att den passar in oftast eftersom att musiken är bättre än allt annat i filmen. Mycket väl. Men jag gillar liksom att det är riktiga instrument om man säger så. Det är ju inte gjort på midi eller någonting sånt. Det är ju riktiga stråkinstrument och blåsinstrument. Flöjtarna, det sticker ut mycket tycker jag. Utöver det så tyckte jag faktiskt att ljudkvaliteten var väldigt bra för vad det är. Ja, det håller jag med om. Väldigt tydligt vad de säger och väldigt, man hör i musiken väldigt tydligt jämfört med filmningen som kan vara lite ifrågasatt ibland. Ja, det är som liksom dialoger och grejer, man hör ju verkligen vad de säger. För de talar också väldigt tydligt. Men det är väl också en typ av sådana här äldre filmer. De har ju ett specifikt sätt liksom. Det ska vara tydligt. Och det som störde mig lite grann i dialoger, alltså ibland så är det som att de har klippt så att de hinner inte prata färdigt när den andra börjar typ hinna prata. Så det blir som ett onaturligt hack. Det är som att den andra, de står bara liksom, nu är han snart färdig, nu ska jag börja prata. Nu är han snart färdig, nu ska jag börja prata. Sen liksom hinner han inte liksom komma en andrum. Så fort han slutar sista ordet, då börjar den andra. Linje. Ja. Så där märker man skådespeleriet liksom att det finns inget naturligt där. Utan det är bara... Väldigt amatör. Nu börjar jag, nu slutar han. Nu börjar jag, nu slutar han. Ja. Ja, det är en naturlig produkt av bristen på omtagningar liksom. Sen tänkte jag, det är ju fantastiska
ljudeffekter, speciellt när de liksom knackar på det här tefatet, bara kling, kling, kling. Ja, det är lite komiskt ljud där faktiskt. Och det jag inte förstår, liksom, om den klassas som en skräck-science-film. Alltså även på den tiden så kan ju ingen ha sett det där som en skräckfilm. På något sätt. Jag har svårt att se det. Alltså, nej. Inte ens på den tiden. Det fanns läskigare filmer på den tiden, ska jag tro. När var den här gjord nu igen? 59. 1959. Jo, men då måste det komma några andra filmer som varit läskigare. Fanns det inte några Dracula-filmer då? Jag vill säga ja, utan att veta säkert. Men med tanke på att i princip det var en Dracula i filmen, så antar jag att det var väldigt för tiden. Ja, men du är ju proffs på det här. Visst kom det väl en hel del monsterfilmer och sånt innan den här filmen? Oh ja, det här är ju en film som är, regissören är fullt medveten om vilken klass det är på filmen, man säger så. Okej, så han är inte liksom seriös med filmer, om man säger så? Ja, han är ju en seriös regissör, om man säger så, men han är ju seriös om att göra en film som inte är 100%, om man säger så. Det är mycket av hans speciella filmkonst är just att göra en film som är, jag ska inte säga dålig, men är det fult att säga budget? Alltså, medvetet underklass? Ja, det är nog det bästa man kan säga. Okej. Ja, men om det är hans grej, då gör han det riktigt bra, måste jag säga. Han vet ju vad han gör då. Ja, de verkar ju ha haft roligt med filmen, så att säga. Ja. Eller ja, kanske inte alla skådespelare tyckte det var så kul, eftersom att en försökte tvinga fram liksom omtagningar, men det gick ju ändå inte. Nej. Jag tänkte i alla fall, han gör ju i alla fall inte sån här fulspel som UV-boll. Han använder typ Tysklands skattepengar för att liksom kunna göra filmerna. Och sen, det är ju genialiskt. På sätt och vis, men det är helt fantastiskt. Han gör ju fantastiskt jobb, måste jag säga. Jag menar, varför använda sina egna pengar när man kan använda sin lands pengar? Det är precis. Jag tycker Sveriges regering kan sponsra den här podden. Ja, men visst. Varför inte? Så vi kan spela in där i Hollywood kanske. Ja, eller hur? Gästskådespelare från sådana gamla filmer, om de finns kvar, vissa av dem. Ja. Vi kan ju alltid ta tillbaka dem från de döda. Är det något mer vi kan säga om ljuddesignen? Ja, just det. Jag glömde bort att vi var på den. Mer om ljuddesignen. Det var ett ganska dovt ljud, men jag hörde vid tillfällen. Det lät ungefär som ett pingande från flygplan, så var det ett typ av dingande jag tyckte jag hörde emellanåt. Speciellt när det var aliens på scenen, så var det ungefär som, det här dingandet indikerade att den här radiovågen som styrde de här odöda var aktiv. Vet inte om ni hörde den, men jag tyckte jag hörde den 2-3 gånger under filmens gång. Jag måste ha förtryckt det ljudet alltså. För jag har ingen minne av det. Jag skrev ner aviation sound, eller aviation beep. För jag tyckte jag hörde det emellanåt. Men som sagt, det var väldigt dovt. Och som sagt, vi lyssnade på högtalare, så vi kunde ha missat det. Jag hörde ju lite grann, men det var ju lågt. Ja, men visst. Jag har totalt ignorerat det, för jag minns inte det ljudet. Det var mycket ljud, men jag minns inte just det specifika. Vi ser. Vad kunde ha gjort annorlunda och övriga tankar? Alltså nu när jag vet liksom att det var tanken var att den skulle vara i underklass, så då vet jag inte hur man hade kunnat gjort det på något annat sätt. För jag menar, den har kartong i sig, den har rökmaskin. Han skulle ju kunna vara liksom lite mindre tjurig och göra mer
omtagningar liksom. För att Ja, kunna fast då få hade den inte blivit lika dålig. Eller underklassig om man säger så. Nej, jag vet, men Jag ska inte använda ordet dålig, men underklassig. jag tänkte om man går vad som kunde ha gjorts bättre. Poängen med filmen är att den ska inte vara bra. Ja, jo. Det är sant. De skulle ju kunna ta och träna lite grann före tagningen, så har de ju tagit ännu mer träning. Kanske dialogen kunde ha följt lite bättre. Nu blev jag nyfiken på om de ens fick liksom manus och sånt där tidigare som de kunde öva, eller om de bara liksom fick på plats. Här har du ska säga de här grejerna liksom. Det här är din karaktär på plats, och sen bara, nu går du och säger det där på scen. Så. De kanske fick 10 minuter på sig liksom. För i vanliga fall så ska man ju få öva ganska länge. Men jag undrar om det här var en sån här liksom, ja, men nu här har du manuset, gå och säga det framför kameran. That's it, du får en tagning. Det brukar väl mer eller mindre liksom få manuset postat hem till dig så du kan läsa det liksom. Ja, för du ska typ acceptera rollen först också. Sen bara här, de behöver liksom den här rollen. Kan du ta den typ? Och de flesta har ju agents liksom. Jag blev bara lite nyfiken om det var en sån grej. För det förklarar ju ännu mer varför det är så dåligt. Kan vara saken. Kan också vara bara helt enkelt en tagning, that's it. Ja. Eller om det är liksom att de här skådespelarna, de är bara proffs på att vara liksom undermåttig när det kommer till skådespeleri. Lite stela. Ja. Och det är inte för liksom att de är dåliga, men det är bara för att de är så bra. Så att de kan emulera liksom att vara så dålig. Ja, men visst. Eller ja. Inte då, förlåt, jag ska inte säga det. Underklassig. Nej, om man kan ha gjort det bättre om man ska göra en bra film. Lite högre budget. Lite mer tid. Fler omtagningar. Definitivt. I alla fall minst en omtagning i alla fall. Per person. Hade inte varit helt fel. Spendera lite mer tid med klippningen och sånt. Skippat Dracula. Och Draculas fru. Fortsatt bara med zombie-motivet istället. Det hade varit mycket bättre. Även fast de också skulle vara, de var ju zombies här, men det var väl mer att de återanvände en estetik där. ja. Maila Nurmi, alltså Vampira, har ju sin liksom standardklänning från sitt tv-program där. Jo, men precis. Så det var ju en grej. Men alltså om man ska göra, vi ska snacka om man ska göra bra film, så hade man väl skippat det och fortsatt med liksom bara själva zombie-motivet, liksom att de döda återuppstår. Och haft lite fler zombies här, så att det känns lite mer på allvar. Ja, intensivt på allvar, ja. Kanske anställa några statister så att det inte bara är 3 zombies som stapplar Exakt. runt. Mycket väl. Fast ja, alltså de kunde ju använt kartong också. Jag har gjort zombiesar av kartong. Det var lite äldre zombies när de ser ut som kartong, men för all del. Och så hade de kunnat gjort stop motion av det. Sen är frågan hur mycket man kan hålla på och peta i sånt här för att förbättra det, och utan att man liksom förstör liksom den medvetna liksom taskiga estetiken. Jo, den kommer man att förstöra, definitivt. Utan tvekan, om man försöker förbättra den. Då tanken är att den ska vara underklassig. Man kan ju vända på det. Vi kunde ha gjort den ännu mer underklassig med flyt. Absolut, det kan man ju säkert. Mycket väl. Och det hade han säkert gjort om han hade kunnat då. Det här är ju produkten han kom fram med. Jag förmodar att långt efter filmen som han gjort så har han säkert kommit på fler grejer att han kunde gjort, men då är det för sent. Han har ju redan gjort filmen. Ja, men visst. Jag vet inte, gjorde han några fler filmer efter den där, eller var han sista? Vet du det? Ja, det är ingenting jag minns. Jag blir ju lite nyfiken på att se fler av hans filmer.
Jo, men det blir man ju. Jag menar, om det här är hans stil liksom, skulle jag vilja... Man kanske inte behöver se alla hans filmer, men det är kul om man ser lite klipp från olika av hans verk. Bara för att se liksom helheten av hans stil. Ja, men visst. Har ni något mer ni kan säga? Inte vad jag kan komma på. Jag tycker det var intressant att se den här Tor Jonsson som Inspector Clay, att en svensk fribrottare fick ha en roll. En annan grej är att i början på filmen så säger den här berättaren, han nämner titeln som Grave Robbers from Outer Space. Och sen när själva titelkortet kommer så står det Plan 9. Och det har ju faktiskt att göra med att filmen finansierades av en baptistförening som ansåg att det var hädiskt att snacka om liksom gravplundrare. Så de krävde att titeln skulle ändras och att filmteamet inklusive Ed Wood själv skulle döpas i deras förening. Så att annars fick de inga pengar. Okej. Ja, jag måste säga det är ändå ganska genialiskt också. Liksom man finansierar det på så sätt. Och en kreativ lösning i varje fall. Det är det verkligen. Det är nästan lika kreativt som att ta sin landspengar. Ser det något mer ni kan komma på? Eller... Alltså det finns nog mycket man kan säga om den här filmen. Den är ju... Jag skulle vilja säga att den är unik, men den är ju inte det. Det finns ju många som gör såna här typer av filmer. Men den var ju en av de tidigare av de filmerna, måste jag säga. Men så här på rak arm så tror jag har sagt det mesta jag vill säga om den här filmen. Ja, förutom att jag ska nog inte se den igen. Inte för ett bra tag, om ens det. Ja, jag tror det var en sån här engångsfilm. Skulle inte rekommendera den. Det är någonting som man kanske bör se en gång för att den har sitt kultvärde. Ja, men eventuella idéer till nästa gång. Ja, hade vi diskuterat det skulle vi fortsätta. Det var väl en Cornetto, eller 2 Cornetto-filmer till som vi inte hade sett. Det var Shaun of the Dead. Ja, precis. Nu minns jag inte vilka det var. Det var ju Hot Fuzz, Shaun of the Dead och World's End. World's End. Jag glömmer alltid bort att det är en Cornetto-film. Jag vet inte varför. Jag har sett den flera gånger, men jag har aldrig tänkt att det är del av trilogin. Sen har vi också de här Mel Brooks-filmerna. De ja, nu när du säger det. Vi skulle behövt sett en sån tycker jag. Sen har jag bollat lite i huvudet om att vi eventuellt framåt ska se lite såna här svartvita klassiker. Typ King Kong, Nosferatu, såna här från tidigt 1900-tal. Ja just det, för vi började ju se på de där monsterfilmerna. Så det hade varit kul att se resten av dem också. Ja, jag har ju en box där med Frankenstein och Dracula och Varulven och allt de här. Jag har aldrig sett Mumien-filmen där. Ja, den är med. Den har jag aldrig sett. Jag har bara sett klipp från den, men jag har aldrig sett hela filmen. Är det kanske bra att beta av dem då, så har man ju faktiskt gjort det. Och inte bara från de klippen man kommer ihåg försöka mumla ihop det. Nej men precis, för att jag minns Dracula-filmen var faktiskt riktigt bra. Jag tyckte den är jävligt snygg gjord för att vara så gammal. Mm. Ja, men om det inte är något mer så kan jag ju önska er hej och adjö för den här gången. Tack för mig. Ja, hej då. Hej då.